Jag har bott i Los Angeles sedan 2010, det är 3 år nu. Exakt i oktober så har vi bott på det här huset i Pacific Palisades. Och jag älskar ju Los Angeles. Jag känner att det här är min stad. Trots att jag fortfarande har mycket svårt att ge upp Manhattan, vilket jag inte har gjort ännu. Kanske aldrig kommer göra heller. Jag tycker att det är helt fantastiskt att det går så bra för Hollywoodfruar i Norge. Vårt grannland är ju ett väldigt fascinerande land och norrmännen är så trevliga. Jag har aldrig i mitt liv träffat en otrevlig norrman. Och jag tycker det är jätteroligt att man har fans på Facebook och folk som skriver till mig och gillar programmet och gillar mig i programmet. Då blir jag jätteglad. Efter att programmet spelades in i år så åkte jag och Erika till Manhattan. Och vi har spenderat större delen av sommaren i vår lägenhet på Manhattan. Och vi kom precis tillbaka till Los Angeles igår kväll för Erika ska börja skolan nu imorgon. Ja, om 5 år så är jag väl totalt världsberömd. Okej, jag är mycket, mycket berömd i Skandinavien. Men om 5 år är jag världsberömd.